Han var en av de första att rycka in efter det fruktansvärda attentatet på Drottninggatan i Stockholm i fredags. Julian Firpo blev vittne till hur lastbilen körde över en ung kvinna för att sen krascha in i Orleans City. På ren instinkt sprang Julian fram till den medvetslösa kvinnan och försökte få bort henne från lastbilen. Han hittade en läkare som kunde hjälpa till istället. Men bilden av den skadade kvinnan har svetsat sig fast i Julian Firpos minne. Han skriver på Facebook att han var övertygad om att hon inte hade överlevt och hur han i helgen har haft ett kompakt mörker inom sig. Men på måndagen fick han ett glädjebesked. Den unga kvinnan är vid liv. Det var polisen som kontaktade honom och snart kom Julian också i kontakt med kvinnans familj. Hon vårdas fortfarande på sjukhus med allvarliga skador, men läkarna säger att hon kommer bli återställd. Den skadade kvinnans familj har bett Julian Firpo att skriva en hälsning till henne som hon kan läsa när hon vaknar upp från narkosen. Julian skriver på Facebook: "Lyckan i mig just nu går inte att beskriva. Ibland ler livet."